Lasses grotta en kilometer väster om Husaby på Kinnekulle är ett populärt resmål. Lasse och Inga valde att hellre flytta till en fuktig grotta än skammen att flytta till fattigstugan. Paret bodde i stengrotta under 25 år på 1800-talet. Grottan är byggd i en brant backe med två små rum och tre fönster. Nedanför grottan finns en äng som varma dagar lockar både utflyktssugna och kampare. Långfilmen Tjuvjägaren från 2016 med bland andra Lennart Hjulström och Gunilla Nyros inspirerades av Lasse och Inga. Sök på Tjuvjägaren på YouTube så kan du se trailers och hur du kan hyra den. Filmen finns även registrerad på databasen IMDb. Affektfilm gjorde inspelningen på Kinnekulle och andra platser i norra Skaraborg.